Dagens vansinne. 5 oktober 1839. Mord, drog, försök Helsingborg. Skadad man på Gustav Adolfs torg. Polis och sjukvård larmas till platsen där en man anträffas skottskadad. Polisen har upprättat en avspärrning vid torget och flera patruller kontrollerar närområdet. På plats pågår förhör med den skadade och polisen söker efter vittnen till händelsen. Uppdatering. Mannen förs till sjukhus med ambulans. En man är gripen misstänkt för försök till mord. Mannen kommer att förhöras under natten. 5 oktober 21.10. Rån Malmö. Personrån på Kungsgatan. Polis är på plats i samband med ett rån mot en man i 20-årsåldern. Enligt initiala uppgifter har tre okända maskerade personer rånat honom på jacka, telefon och bankkort. Det finns inga uppgifter om personskador. 6 oktober 13, 13.53. Övrigt Kungsbacka. Grovt brott. Polis arbetar i ett ärende om ett grovt brott i Kungsbacka. Vi kan i nuläget inte ha, ge några detaljer i ärendet då vi befinner oss i ett tidigt och känsligt läge i utredningen. Vi kan dock konstatera att ett vapen är taget i beslag. Om det är ett skarpt vapen får den fortsatta utredningen visa. Polisen har startat en utredning och till grovt, Om försök till grovt utpressning och grovt vapenbrott. En person är anhållen. 5 oktober 22.36, Upps, Övrigt. Uppsala län. Fem personer anhåller misstänkt för förberedelse, förberedelse till grovt mordbrand. Efter att ha genomfört flera utredningsåtgärder under torsdagskvällen och natten till fredag har polisen gripit fem personer misstänkt för förberedelse, förberedelse till grovt mordbrand. Ärendet rör, sig, rör ett område utanför Uppsala och förutom frihetsberövandet av fem personer har flera beslag gjorts. samtidigt Samtliga fem personer är Unga män och samtliga är anhålla, anhållna efter beslut av åklagare. Två personer är under 18 år och den äldre är 20 år. Rättsläget för, är förberedelse till grovt mordbrand. Förundersökningen leds av åklagare. Kraftig, kraftig explosion i villa i kungs, Kungsängen, Fria tider. Producerade 5 oktober 2023. Klockan 08.15, inrikes. En exp explosion har inträffat vid, vid en villa i Öpp Öpplandsbro. Enligt Aftonbladet har en man som är misstänkt i ett gängmord kopplingar till adressen. Larmet om explosionen kom in kring 07-tiden på torsdagsmorgonen. Polisen har mobiliserat betydande resurser för att hantera situationen och både, räddningstjän både räddningstjänst och ambulans är på plats. Enligt polisen tycks det ha varit tomt i huset vid tidpunkten för, för explosionen och det finns inga rapporter om skadade personer. Aftonbladet rapporterar att en känd kriminell man med kopplingar till adressen är misstänkt i utredningen av mordet på en 15 årig och en, på en restaurang. i så kallade skogsmordet. Huset har fått stora skador, skriver tidningen. En förundersökning har inlett gällande grovt allmänfarligt ödeläggelse och överträdelse av lagen om brandfarliga och explosiva varor. Ingen person har frihetsberövats i samband med händelsen. Ja. Det är sådana här hemska saker som sker i vårt kära fädningsland. Som nu de försöker att eh, göra någonting åt. Men det är inte lätt för polisen heller. De måste få rätta resurserna, polisen. Annars är det nog väldigt svårt för dem att utföra sina arbeten. Och det är som så att inga politiker ska lägga sig i deras arbete. Det här är... av sidan av dagens vansinne. För jag, man blir så upprörd. Jag slutar aldrig att uppröras för, för det som sker i Sveriges land nu. Jag kommer aldrig sluta uppföra det och bli upprörd över detta. Nu ser vi på det här, det som sker i Danmark exempelvis. Där har de i många år haft mycket hårdare lagar och förordningar än vad vi har haft här i Sverige. Och det är någonting som borde ta, ta, tas efter riktigt rejält. Och när de säger så här, som så att de ska här i Sverige, att de ska sätta hårt mot hårt och det ska bli långa fängelsestraff för mord exempelvis. Ja, men det är ju bara att göra det då. Men det, det är ju som så, likadant med knark. Har du, står du och säljer knark och håller på med knarkaffärer, då ska det bli som i Turkiet, exempelvis. Då ska du sitta inlåst och du ska aldrig någonsin komma ut överhuvudtaget. Ska det vara så himla svårt för regeringen att fatta ett sådant beslut? Vad är, vad är de rädda för? Vi, folket, de skötsamma människorna runt om på gator och torg som inte vågar gå ut på kvällarna ens en gång. Det är för att de är rädda för det. Vad som helst kan hända med dem. Jag pratade nyligen idag med, med en, en kvinna från Iran till och med. Som eh, tyckte att det var förfärligt hemskt som det har skett det som sker i Sveriges land. Och hon själv sa till oss att alla som inte kan sköta sig i Sverige ska ut ur Sveriges land. Det var hennes egna ord. Så det finns rakryggade med utländsk härkomst som vill ha ordning och reda i Sverige också. Och det kom fram vad hon röstar på vad de röstar på också faktiskt. Eh, de röstar på SD, men det, det lyssnar jag inte så mycket på. Men eh, på något sätt så förstår man att de vill ha ordning och reda. Okej, okay. det var en liten kortis från mig idag. Jag hade, inte så, jag hade inte så mycket faktiskt, så ni får stå ut så länge. Vi säger så och är det så att ni vill swisha en slant för att stötta kanalen så kan ni göra det till 07 39 44 Och eh, imorgon klockan nio så blir det live. Och hoppas att det inte strular till sig då som sist. För det har jag fått mycket skäl för. Vi säger så. Hej då.